En del av er hörde mig säkert prata lite grann igår, och då pratade vi lite mer om digital kompetens, och det tänker jag inte göra idag. Men jag tänker ändå säga någonting som är viktigt. För talar vi infrastruktur så känns det ju som om vi liksom lutar in mot teknik och sånt. Och skolans digitalisering handlar ju egentligen inte om tekniken i sig. Tekniken är ju bara en möjliggörare, och det är en helt nödvändig förutsättning, och vi måste prata om den självklart. Men själva digitaliseringen av skolan är ett förändringsprojekt. Och det betyder att de val vi gör när det gäller teknik och annat sånt där måste liksom samspela med det vi vill åstadkomma med skolans digitalisering. När vi började 2017, som ju är ett händelserikt år, precis som Marie sa, så fick vi ett nytt regleringsbrev. Och det innebar en förändring av Skolverkets uppdrag när det gäller att främja digitaliseringen. Det har ju faktiskt varit Skolverkets uppdrag sedan verket bildades 1991, att främja användningen av IT i skolan, hette det då, men nu säger vi digitaliseringen. Och då instruerade regeringen oss att vi skulle utgå från de redovisningar vi hade gjort när vi lämnade förslag på strategier. Så det har vi försökt ta som utgångspunkt för vårt arbete under året. Och alltihopa vilar ju då på den här visionen som vi föreslog, och som man nu kan säga att regeringen har antagit. Jag återkommer lite grann till vad regeringen egentligen har sagt om de här frågorna. Men hela poängen med detta är ju att barn och elever ska kunna utveckla en adekvat digital kompetens. Och att vi drar så stor nytta som det överhuvudtaget går av digitaliseringen när det gäller att se till att resultaten i skolan förbättras, men också att arbetet i skolan underlättas, att det blir, att vi kan arbeta effektivare. Talar vi lärarnivå så handlar det liksom om att göra de steg som en lärare behöver göra i sitt arbete, så att säga, med att planera, genomföra och utvärdera sin undervisning. Vi ska försöka underlätta det. Vi ska försöka se till så att det inte, läraren inte drabbas av andra uppgifter som de uppfattar som mindre. Det var ingen som rasade på mig, hoppas jag. Så att de inte behöver göra sånt som de uppfattar som bara administration eller så. Samtidigt får man göra klart för sig att bedriva undervisning i sig leder till en massa administrativa uppgifter. Men vi stannar liksom inte vid verksamheten ute i skolan och i klassrummet, utan när det gäller effektivisering så talar vi liksom att det ska följa med hela vägen från klassrummet och uppåt, från skolan till huvudmannen och från huvudmannen till staten. När regeringen tog beslut då för någon månad sedan om en digitaliseringsstrategi för skolväsendet, så la de fast det som är det absolut viktigaste. Digital kompetens är en demokratifråga. Det är någonting som måste gälla alla. Alla ska leva i den här digitala världen. Alla måste ha förutsättningar att förstå den och kunna hantera den. I den här strategin så har man tre olika fokusområden. Och det första handlar just om den digitala kompetensen, och det är ju inte så riktigt så relevant för dagens övning då. Men fokusområde 2 är desto mer relevant. Och det handlar om likvärdig tillgång och användning. Det ska inte spela någon roll i vilken skola man går i vilket klassrum man går i. För man ska fortfarande ha både tillgång till digitala verktyg på ett likvärdigt sätt, men man ska också få den undervisning som drar nytta av den digitala verktygen, och också ser till att man får den digitala kompetensen då. Här preciserar ju inte regeringen liksom vad som egentligen menas med ska ha tillgång till digitala verktyg utifrån sina behov och förutsättningar. Men det behöver man ju göra.
ska finnas en ändamålsenlig infrastruktur. Och dessutom, vilket vi också påpekade i förslagen, att det både vad gäller teknik och pedagogik måste finnas stöd för de som arbetar i skolan. Till skillnad från många andra ställen kan man ju liksom lugnt sitta och vänta någon minut eller två om tekniken inte riktigt fungerar. Så funkar det inte i ett klassrum. Alltså måste vi kunna ställa mycket högre krav på att det faktiskt är väl fungerande teknik som används i skolan. Digitala lärresurser är en annan viktig del i den infrastruktur som behöver finnas på plats. Det räcker ju inte med att ha burkar eller så. Man måste faktiskt också kunna ha ett innehåll i dem. Och det är en viktig fråga som finns ett särskilt delmål för då. Och så som jag sa tidigare, vi ska underlätta personalens arbetssituation. Fokusområde 3 har heller inte så himla mycket med infrastruktur att göra om vi bortser från att vi kommer att följa upp hur den här digitaliseringen av skolväsendet går i förhållande till de här delmålen. Och det innebär väl förmodligen en viss utvidgning av det uppföljningsuppdrag som Skolverket redan har. Vi följer ju upp det som kallas IT-användning och IT-kompetens vart tredje år. Och den nästkommande är planerad till att datainsamlingen sker under 2018 och rapporten presenteras i början av 2019. Men om man då tittar lite närmare på vad de säger om sånt som har mera bäring på dagens tema, så har jag valt ut, och det blir lite texttätt. Jag hoppas att det går att läsa ända där uppifrån. Men det är i alla fall en hel rad påpekande som regeringen gör om vad som behöver göras. En viktig sak är att de påverkar att det ska finnas en samverkan mellan staten och huvudmän och med leverantörer. Det är viktigt att notera att det står tydligt uttalat. Alltså de som tillhandahåller verktyg och lärresurser. Det finns ju förlag som har läromedel, det finns andra som producerar lärresurser av olika slag. Och det är viktigt att alltså alla behöver samverka för att vi ska uppnå målen i den nationella strategin. De lyfter särskilt fram att det är viktigt med samordning och samarbete när det gäller standarder och gemensamma digitala lösningar. Det innebär väl inte att man egentligen talar för liksom samma digitala lösningar överallt. Men däremot måste man se till att de faktiskt samverkar, kan fungera ihop. Och det kräver att vi arbetar tillsammans och tar fram de standarder som behövs. Pågår ju redan ett sådant arbete, det hoppas vi att det kan intensifieras när man väl har identifierat vilka områden som är viktiga. Jag kan ju berätta att på Skolverket så har vi nu ett arbete som vi kallar effektivare administration, och i det arbetet genomför vi nu några förstudier för att identifiera var finns de där lågt hängande frukter, pratar vi om ibland, alltså vad skulle vi kunna göra som är lätt att göra och som har stor effekt. Alltså som märks tydligt ut i verksamheterna. Men också identifiera andra, kanske mer långsiktiga områden som vi behöver komma igång och jobba med. Ska man ta fram en standard så tar ju det lite tid, det vet ni. Och en ambition är då att undvika dubbelarbete. Rättare sagt, inom skolväsendet så har vi snarast intrycket att det sker inte bara dubbelarbete, utan det sker samma arbete väldigt, väldigt många gånger. Det kan ju vara allt från lärares planering av lektioner som många lärare i samma ämne planerar samma sak oberoende av varandra. Skulle man kunna säkert effektivisera om man vill. Men det här gäller ju också på systemnivå. Man köper in system eller utvecklar stöd av ett eller annat slag hos en huvudman, och så gör man precis samma sak eller nästan precis samma sak hos en annan huvudman. Och det där genererar ju onödiga kostnader och skulle säkert också gå att hitta bättre samverkan för att liksom få fram lösningar som fungerar för flera. Men som sagt, det är inte fråga om att ha
ett system som alla ska använda sig av. Och därför blir det här med interoperabilitet, användandet av standarder, väldigt viktigt. Och det påpekar också regeringen. Här menar man ju också då att mindre huvudmän som inte har så stark egen utvecklingskraft, så att säga, de ska kunna dra nytta av att andra gör, så att vi ska försöka hitta mer delningsmöjligheter också på den nivån. Sen påpekar man, vilket ju också är viktigt för de som representerar huvudmän här, och det antar jag är några stycken, att regeringen förutsätter att varje huvudman utvecklar egna strategier som relaterar till de här nationella målen. Så att vi får ett gemensamt arbete. Vi funderar ganska mycket på Skolverket om hur vi kan stödja det för de som har ett mer konkret behov av stöd och hjälp. Det finns ju en del andra aktörer som kan bidra där också, men det är viktigt att det arbetet kommer igång, att man inte liksom väntar. Och sen, som jag var inne på tidigare, påpekar regeringen också då att saker och ting måste fungera i en skolsituation. Och det, där finns det ju stöd, alltså att det är ett stort hinder, vet vi. Därför att när vi frågar lärare i samband med de här uppföljningsstudierna, så är det ju rätt många som anger just att tekniken är ett hinder för att använda digitala verktyg i skolan. Och det måste vi komma ifrån. Man uttrycker det där som jag var inne på tidigare, om att det måste finnas tillgång till digitala lärresurser, så att man har en bra infrastruktur för det. Skolfederationen är ett litet bidrag till den, till exempel, där man kan få tillgång till singelsound. Det finns andra aktörer som har andra lösningar på samma problem, men att man skapar en situation på skolan som gör att det är lätt att komma åt dem. Man har dem samlade på ett samma ställe, kanske de lärresurser och läromedel som man har tillgång till. Och att det inte är ett hinder att man ska hålla på att administrera olika konton och allt möjligt sånt. Och samtidigt så understryker man också då det här med den viktiga grundläggande tekniska infrastrukturen som måste finnas på plats i en skola. Det måste ju till exempel gå att titta på att många elever samtidigt streamar film. Och det förutsätter ju både att det trådlösa nätet har kapacitet för det. Det förutsätter att linan ut på nätet är tillräckligt bred. Och att, ja, överhuvudtaget att utrustningen finns tillgänglig. Och där var i det just det här citatet, så påpekar man då behovet av pedagogisk support. Men här är det också fråga om teknisk support. Man måste ju liksom veta att om det inte fungerar på något sätt, så måste man kunna väldigt snabbt få hjälp, så att man kan fortsätta med den lektionsplanering som man hade. Just den här frågan om vad som faktiskt skulle underlätta för lärare eller andra delar av skolväsendet är lite klurig. Det har faktiskt förekommit flera initiativ med utredningar och så, som har försökt identifiera det här, och de har inte varit så himla framgångsrika. Så att där tar vi tacksamt emot inspel från alla som känner att de har idéer om hur man skulle kunna förbättra förutsättningarna för framförallt undervisande personal, för det där det har varit svårast att identifiera vad som skulle liksom skapa största möjliga nytta i det dagliga arbetet. Så har ni sådana idéer eller känner andra som har det, så är ni väldigt välkomna att kontakta oss. Vi genomför nu lite samråd vi har träffat leverantörer, vi träffar skolledare, vi träffar lärare och vi träffar
representanter för huvudmän i lite olika konstellationer för att liksom försöka hitta var är de där stora eller ja, de problem som, men vi möter också den här informationen att när man från statens sida kommer med förslag som innebär att man lättar på kravet på skriftlig dokumentation till exempel i samband med utvecklingssamtal och så, då är inte det självklart att det innebär att man lättar på det trycket ute på skolorna, därför att då kanske det sitter en rektor som säger att nej, men jag tycker att vi fortfarande ska ha den här dokumentationen även om inte staten kräver att man har det. Och då blir det ju liksom ett litet problem för staten att hjälpa till att lätta på den dokumentationsbördan då. Och det finns ju många gånger mycket goda skäl till varför man har valt att kräva eller utveckla system som innebär ganska stora krav på dokumentation. Men det måste ju prövas då i förhållande till vad är nyttan med att vi har den? Och är nyttan så stor så att vi verkligen vill fortsätta att ta på oss den uppgiften, så ja, då är det rimligt, men man måste liksom få det där ordentligt prövat. Och när staten försöker minska bördan så är det ju kanske rimligt att man försöker dra nytta av det också lokalt. Regeringen pekar också på att det finns dåligt fungerande digitala verktyg. Jag vet inte riktigt vilka som ska ta åt sig av detta, men man hör ju ofta rapporter om hur systemen i sig kan... det var någon refererade till mig något system där man tidigare med två klick hade kunnat utföra den uppgiften som man skulle göra. Och så kom det en uppdatering av samma system och då var det plötsligt 7 klick innan man kunde göra samma uppgift. Och det är ju kanske inte riktigt så vi vill att systemutvecklingen ska gå till. Alltså att vi försvårar eller ökar den tid som det tar. Och vi vet ju att det är mycket, att det går åt mycket tid för att administrera de skoladministrativa systemen. Vi vet ju också att det går åt mycket tid för huvudmän att administrera allting som har med statliga bidrag att göra till exempel. Och där är ju vi som skolverk förstås lite medskyldiga, men samtidigt är det ofta reglerat runt de här statsbidragen så att det genererar så att säga automatiskt en hel del arbete med själva ansökan och en hel del arbete med själva återrapporteringen då. Och ibland är det ju svårt att komma runt det. Och det är en helt politisk fråga hur mycket sådana här statsbidrag man vill ha. Sen har regeringen också uppfattat att det finns någonting som innebär att vi kan dra nytta av ökad tillgång till data. Och där deltog ju Skolverket i ett europeiskt projekt för några år sedan kring Learning Analytics. Och det ska vi också återkomma till och titta närmare på vilket sätt kan det göras. Så här blir det självklart också så att det finns en del integritetsfrågor att hantera. Men det viktiga är ju liksom den ingång man har kring detta. Och då handlar det ju liksom om att vi ska göra sånt som förbättrar lärares möjligheter att följa upp sina elever till exempel. Eller förbättra lärares möjligheter att skapa underlag för bedömning och motsvarande arbetsuppgifter. Och att det är det som är grunden för att använda data i större utsträckning i skolan. Allt det här kommer att ställa stora krav på de som är satta att leda arbetet i skolväsendet. Och därför så finns det ju ett arbete hos oss då som är relaterat till just förmågan att strategiskt leda digitalt utvecklingsarbete. Och det inriktar sig ju på rektorer och andra funktionärer hos en huvudman som ägnar sig åt att leda och samordna arbetet. Och för det finns det en kompetensutvecklingsmodul nu som jag hoppas att ni alla har sett. Om ni inte har gjort det så finns den på skolverket.se och som består av de här komponenterna.
Och då är det det som är mest relevant kring det här med den infrastruktur. Där har vi valt att kalla det ekosystem som måste finnas i skolan. Den har som ni ser en egen modul i denna insats. Och den är ganska spännande. Jag tror att det tar kanske 30 timmar. Tanken är att man ska sätta upp grupper med skolledare som jobbar tillsammans så att man får ett kollegialt lärande. Och det leder fram till en utvecklingsplan så att man har direkt nytta av sitt deltagande. Så, då tackar jag för mig. Stort tack, Peter. Ja, på en till.